Varsågod, och du får själv berätta i vilken ordning du vill börja. Jag skulle vilja dela upp det i 15 april och bakgrunden till 15 april. Och den 15 april, det jag minns från den dagen är att jag ska jobba. Jag vaknade tidigt på morgonen. Jag är ganska stressad. Och hinner käka snabbt och sen åker jag iväg till jobbet. Väl på jobbet så hinner jag jobba ett tag och sen är det rast. Och jag ringer Siri under rasten. Bara för att kolla hur allt var hemma och så. För vi hade båda varit uppe den natten med Noel. Och hon är ganska arg då. För alltså egentligen en strunt sak. Alltså det var en kastrull som hade stått framme sen jag hade gjort frukost. Och ja, det blev, hon blev väldigt arg så jag la på då. När jag var på jobbet. Och ja, resten av dagen så är det väl, så känner jag väl att det inte är så bra liksom. Och det ökar min stressnivå och jag känner liksom att jag ska nog ska åka hem till mina föräldrar sen. Dels för hon hade kompisar över och dels för att jag orkar inte ta tjafset liksom. Och sen slutar jag någon gång vid 16.30 typ och ringer upp henne för att säga att ja, men jag ska åka hem tror jag. Det är nog bättre. Och hon övertalar mig då att komma tillbaka till Älta. För att jag vet inte riktigt varför. Men hon hade kompisar där så hon kunde inte utveckla varför. Så jag bestämmer mig då för att åka tillbaka till Älta. Och väl där så möter jag hennes kompisar. Och ja, jag är helt slut efter jobbet, men jag sitter och pratar med dem lite. Och de åker väl efter typ 20 minuter, en kvart kanske. Och sen efter det. Och sen ringer en kompis, Meron. Men det tror jag finns i protokollet, men ja, Meron i alla fall. Så jag ringer och pratar med han i typ 5 minuter där då. När kompisarna är där. Sen åker de. Och sen börjar tjafset igen. Och då anklagar jag Siri för att ha skadat Noel. Och hon blir väldigt arg. Eller riktigt arg. Så det börjar slås i dörrar. Båda skriker. Jag blev ganska irriterad. Mitt mål var att åka hem. Så att jag minns att jag ville dra därifrån då också. Men då, hon var ganska irriterad och ville inte att jag skulle åka därifrån. Antagligen för att hon behövde hjälp med någonting där hemma. Ja, sen minns jag att jag får en knuff. Att jag skriker, hon skriker. Sen har jag inga tydliga minnesbilder. Alltså, förrän hon ligger på golvet egentligen. Och kniven ligger i hennes hand. Och det är väl därifrån jag drar min slutsats som jag har berättat i förhör. Och som jag ställde mig in i början. Att det här måste vara något hon själv har gjort. Just för att, det kommer jag komma till sen också. Mm. Att hon hade haft, ja men egentligen inte i början av förhållandet, men mot slutet så hade det kommit hot om att hon hade liksom suicidtankar. Och eftersom jag inte hade någon klar bild där och då så drog jag den slutsatsen ganska hastigt. Och sen fick jag panik så jag kom ihåg att jag tog kniven och kastade den i badrummet. Och sen försökte jag liksom få kontakt med Siri. Fick inte kontakt. Sen fattade jag liksom hur allvarligt det var. Och så hittade jag min mobil och sen ringde jag 112. Det är det jag konkret minns av 15 april. Mm. Yes. Sen tänkte jag ta bakgrunden till allt då. Hur vi lärde känna varandra och så. Vi började lära känna varandra i augusti för mig, 2019.
Och det började med att Siri, jag tror hon hittade mig på Instagram. Och efter det så, ja, men vi började snacka. Alltså hon var en väldigt snäll person liksom. Sympatisk. Ja, men trevlig, rolig. Alltså jag tyckte om att vara med henne. Så vi blev ganska snabbt vänner och vi började ta med våra egna vänner och umgås allihopa liksom. Och då tyckte jag att ja, men det var väldigt kul och så. Sen hade jag kommit in på en utbildning i Eskilstuna. Så jag skulle flytta, jag hade fixat studentlägenhet och så under hösten. Och det var väl liksom mitt konkreta mål att börja liksom plugga till våren där då, 2020. Och jag hade inga liksom, ja, det var mitt fokus. Och sen blev det väl liksom att det kom fram grejer ju längre vår vänskap led. Jag tror det var någon gång i slutet av hösten att hon inte hade mått så bra tidigare. Och det var inte den bilden jag hade av henne just då, men hon berättade för mig om vän att ja, hon hade varit på olika hem. Hon hade mått jättedåligt psykiskt. Hon hade varit med om hemska grejer. Och hon hade gjort en del konstiga grejer också. Och det berättade hon för oss två. Och det chockade mig att hon hade sånt förtroende för oss. Att våga berätta såna grejer. Och där och då, alltså då tänkte jag inte så mycket på det annat än jag tyckte det var synd liksom. För jag tyckte hon var så normal i övrigt. Och snäll och rolig och klok och så. Så nej, vi fortsätter vara kompisar tills då julaftonen 2020, eller 2019. Och där, ja, men där berättar Siri att hon har gillat mig en längre tid. Och på julaftonen är jag och min familj på så här nattvard. Hon följde med till den i kyrkan då. Och där berättade hon allting. Eller efter det. Och i början var vi, alltså vi var inte riktigt ihop då, men det blev liksom en annan dynamik i vår relation. Och jag var väldigt osäker på det här med hennes tidigare bakgrund. Så jag velade en del i början. Men sen blev vi ihop då skulle jag säga, i början av januari. Det är väl typ någon gång när jag ska börja skolan, vad är det, mitten, slutet av januari, som Siri, ja, Dora går in på min Facebook för att kolla upp mina klasskompisar och på min linje socionom, så går det väldigt mycket tjejer, och hon tyckte inte om det. Hon tyckte inte om att, ja, dels att jag hade haft ett ex innan, det var väldigt jobbigt för henne. Och dels alla de här tjejerna, så hon ville liksom kontrollera vilka jag skulle ha kontakt med i klassen. Och det stressade mig. Eftersom jag hade tänkt att komma liksom till skolan med ett öppet sinne liksom, och leva studentlivet. Och liksom bo i min lägenhet. Så där började liksom den stressen kring förhållandet, tror jag. Och ja, så det var precis som liksom nämnt innan, eller som det nämndes igår, om att vara rädd för att prata om vissa personer. Jag var jätterädd för att någon skulle ta upp mitt ex, eller att någon skulle ta upp någon jag träffat tidigare. Så det, för mig var det så det började. Och sen så gick ju det tillbaka på Siri också. Ja, men jag kommer ihåg att jag hade en gammal barndomskompis som jag kunde inte ha kontakt med han. För han hade sagt något konstigt. Jag kommer inte ihåg vad det var. Ja, det var inte många jag hade kvar på liksom Instagram och Snapchat efter början där. Och då blev det ju så att jag förväntade mig väl samma sak. Och det är väl där hon har liksom berättat för folk, antar jag. Om att hon inte kan ha kontakt med folk och så. Men sen, alltså det fort, alltså mitt mål var väl väldigt mycket i förhållandet att få henne glad. Ja, men prioritera så här dagar som Alla hjärtans dag, hennes födelsedag,
göra dem väldigt roliga för henne. För att på något sätt tyckte jag väl, inte synd, men jag tyckte det var tråkigt att hon hade varit med om så mycket skit liksom. Nej, så det var liksom det jag verkligen ville prioritera liksom, och det blev väl att jag kom längre och längre ifrån min familj och mina vänner. Och jag var, alltså i början var det fantastiskt att vara med hennes familj. Men sen blev det liksom som att man var nästan mer med Siris familj och kompisar än liksom mina egna kompisar. Men det märkte jag inte då, för jag var inne i någon så här, ja men, första fasen i ett kärleksförhållande liksom. Så det märkte jag inte av speciellt mycket då. Men det skapade ju en stress liksom, att jag kände mig ibland liksom lite, inte tvingad, men det blev liksom att hon sa att jag ska säga det, att folk kommer bli besvikna om jag inte kommer dit liksom. Så det blev liksom en press på att jag skulle vara där liksom. Och sen hade jag ju skolan också och jobb. Så det blev en hel del stress, skulle jag säga. Och samtidigt hade hon något bråk med en kompis, kommer jag ihåg. Och det var en massa betyg som skulle sättas. Så hon mådde ju inte, alltså jag skulle inte säga att hon mådde dåligt, men hon var väldigt stressad själv, tror jag. Och det gick ju över, det kom ju på mig också. Så jag blev också ännu mer stressad. Och sen är det väl mot sommaren där då, vår sommar. Och där började jag tänka på riktigt att jag vill inte vara kvar i den här relationen. För att det tar så mycket energi. Och det ger inte så mycket, kände jag redan då liksom. Och det blev några liksom bråk, kommer jag ihåg, under våren där då. Främst för att jag tror just då var hon rädd att jag skulle lämna henne. Det minns jag. Jag behövde övertyga henne flera gånger om att jag kommer inte gå någonstans liksom. Sen kommer sommaren där då. Och hon har sin student. Jag kommer ihåg att det var en hel del kring det. Och sen tar hon, just det, i maj tar hon bort sin p-stav. Det visste jag. Det berättade hon direkt. Så vi bestämde oss för att hon sa att hon skulle ta tabletter och jag skulle ha skydd. Kom överens om. För att det var väl en bild vi båda hade att hon ville inte bli mamma i tidig ålder. Hon ville plugga. Hon ville göra sin grej. Och jag ville detsamma. Ingen av oss satsade liksom på att bli förälder. Det var det intrycket jag fick av henne verkligen. Men sen kommer sommaren där och ja, vi firar någon kompis till hennes student i Norrköping. Och senare så åker vi på en så här miniresa då, i Sverige. Först till mitt eget landställe, eller mina föräldrars. Och sen till Smögen och vidare till Göteborg. Och det är under den här resan som jag antar att det måste ha, graviditeten måste ha blivit, alltså det har hänt liksom. För jag vet att det var något tillfälle jag inte använde skydd, men då hade hon sagt tidigare och sa fortfarande att hon hade tabletter liksom. Så jag kände att det var ingen fara liksom. Ja, sen efter det kommer vi hem efter, jag vet inte, en vecka kanske. Och sen kort efter det börjar hon få lite så här stress över att hon har missat sin mens. Och men då tror jag liksom, jag trodde jag var steril alltså, för jag hade haft en jag hade haft ett sjukhusbesök angående det tidigare 2019. Så jag sa, men liksom, det finns ingen risk om du har tagit tabletter och jag har använt liksom kondom och jag misstänker att jag är steril, så det är ingen fara liksom. Nej, sen snackar vi inte egentligen någonting om det förrän vi köpte någon gravtest, tror jag. Och det första var negativt. Och sen köpte hon två nya, tror jag, själv. Och de blev positiva. Och
Då satt vi på hennes rum här för mig. Och då fick vi reda på det. Jag blev ganska chockad liksom. Och jag tror hon också blev chockad. Så jag kommer ihåg att vi gick över till hennes systers rum. Här för mig. Och berättade det. Och jag hade panik. Det är vad jag kommer ihåg att jag kände liksom. Och jag minns inte då att Siri uttryckte någonting om att hon skulle behålla barnet. Eller att det liksom var... jag upplevde att vi skulle kunna diskutera. Att man åtminstone skulle kunna liksom, i samförstånd kunna komma fram till någon lösning. Som skulle liksom... så båda skulle kunna känna sig hörda. Sen är det väl en oklar vecka efter det. Tills att det är någon gång när jag vill börja snacka om det liksom. Och då blir hon aggressiv. Riktigt aggressiv. Jag kommer ihåg att det var inget... Jag kommenterade aldrig abort i början. Utan jag ville mer diskutera. Jag la fram liksom, ja, men vi... Dels har vi ingen gemensam bostad. Dels har vi liksom... Vi extra jobbar, jag pluggar, du kommer plugga. Alltså jag la fram det så där. Och hon blev liksom arg. Och jag, som sagt, jag hade ingen tidigare bild av att hon, som det sades igår, att hon har liksom någon jättebestämd tanke kring ifall hon blir gravid så är det liksom ett spår. Den uppfattningen fick aldrig jag av henne. Säkert för att vi aldrig har diskuterat det. Så det blev de här diskussionerna och det blev liksom att hon antingen sprang hon iväg eller så skrek hon så man orkar inte ta konversationen. Man orkar inte fortsätta liksom. Så jag kommer ihåg att jag pratade om det här med mina föräldrar. Och då var det som kom upp igår också att min mamma försökte ringa. Det är inget jag vet att jag har bett henne om. Men jag tog ju såklart upp det. Att jag var orolig. För jag nådde inte fram till henne. Och det här var verkligen inte planen. Och det känns som att det är ett impulsivt beslut. Det är inget liksom... dels var jag orolig för... För Siri kunde gå in i perioder när hon mår jättedåligt. Och jag var orolig för det. Jag var orolig för att jag själv inte är mogen. Jag var orolig för... Liksom... Ja, med massa grejer. Bostad, ekonomi... studier. Ja men hela livet blir liksom kopplat till barnet. Och det var väl inte så jag skulle vilja... Den känslan jag skulle vilja ha när jag skulle få mitt första barn liksom. Så jag kommer ihåg att jag fortsatte försöka prata med henne liksom. Men det blev just det här. Hon sa aldrig till liksom att ja, men det är det här varför jag beslutar mig för det här. Utan det var med bara att hon skrek. Och hon blev arg. Och hon lämnade rummet och hon kunde slå igen dörren jättehårt och sticka iväg. Så man undvek liksom det. Och det var där bråken börjar skulle jag säga. För att jag blev väldigt frustrerad. Och hon mådde väl ganska dåligt över att jag blev frustrerad. Att jag inte var liksom så här jätteglad. Och jag kände mig lurad. Och det var där någonstans det började liksom. Med det här, ja, men som jag skulle känna den riktigt jobbiga perioden under hösten. Ja, men jag är irriterad, kom ihåg. Siri är väl också irriterad på att hon trodde att hon skulle få en uppbackning. Och jag kände väl att om du inte ens kan diskutera med mig så blir det jättesvårt för mig att liksom... ja, men understödja dig så mycket som du vill. Om du inte ens kan lyssna på mig. Och det blev en hel del bråk kring det. Och ingen nådde fram till den andra skulle jag säga. Det gick inte att nå fram till henne. Och jag vet inte om hon kunde nå fram till mig heller. Ja. Och men där under hösten då blir... jag vet inte om hon kände sig trängd. När jag liksom konfronterade henne. Med att jag kände mig lurad. Men där kom liksom de första liksom så här. Hon gick in i en period. Kommer jag ihåg. Och hon mådde psykiskt dåligt. Och då blev hon låg. Alltså väldigt låg. Alltså de pratade inte med en. Någonting liksom.
Sen kommer jag väl ihåg att jag fortsatte väl försöka diskutera med henne. Och hon blir jättearg och delar ut typ 4 sparkar mot mina ben. Och det är första gången jag har sett henne våldsam. Aldrig sett det innan. Inte ens nära. Och ja, då blev väl jag förbannad på det också. Så vi fortsatte liksom bråka kring det. Och det blir liksom, det blir bara jobbigare och jobbigare. Och jag börjar söka mig mer till mina vänner. Mycket mer. Dels för att jag kände att jag inte hade prioriterat dem innan. Och dels för att jag kände att det var för jobbigt att vara ensam i Siri. För det blev bara bråk. Det blev bara skit liksom. Men sen flyttade vi ihop där då. Typ, vad var det, 12 december. Och jag ska väl inte säga att jag tyckte det var speciellt roligt, om jag ska vara helt ärlig. Dels var det väldigt långt från, eller inte väldigt långt från, men jag tyckte det var långt från familj och vänner. Och det var liksom, som sagt, det var inte det jag ville, utan jag ville ju liksom bo i min, egentligen bo i min studentlägenhet och plugga och kunna känna att jag kan fokusera på det liksom. Och på sättet det hade gått till, allting, kände jag bara var jobbigt. Och det var tufft för mig att ta liksom. Just då, det var väl därför det blev lite så här tjafsigt. Och nej, men hon går ganska snabbt efter jul, nyår där då. Så kommer det en ny period. Och det är väl i den perioden hon käkar bara tabletter i vissa stunder. Och sover. Så det ökade ju stressen. Liksom där. Och sen kunde hon säga liksom. Och så sa jag liksom. Om du är i en sån här period. När jag har ett barn. Vad gör vi då? För att då sa jag liksom. Jag kan inte steppa upp. Och vara förälder hela tiden liksom. Och då sa hon. Ja, men jag tror jag litade på att du skulle lösa det. Och det var ju ganska provocerande i sig att säga så. När det liksom var hennes, liksom, det var hennes beslut liksom, hon hade beslutat det och sen säger hon så liksom. Så det gjorde mig jätteorolig för hur vi ska fixa det sen när Noel kom. Men det blev väl att man satte på sig en fasad liksom, man försökte verka så glad man kunde liksom kring Noel, för till slut kände jag liksom, jag hade dubbla jobb också mellan sommaren 2020 till tidigt vintern 2021. Så det blev väl att man gick in i den bubblan och jobbade och liksom plugga. Det var mina mål liksom, att för det tog bort mitt fokus och stress liksom. Sen är det väl vid, jag ska tänka nu, någonstans där i januari, februari då. Då är jag riktigt orolig för henne. Och som jag, om jag inte, just det, jag kanske inte har nämnt det tidigare, men när Siri blev gravid och vi skulle diskutera, så kom det även hot om självmord. Ska jag notera ett par gånger. För att hon kände att jag, hon, om jag inte var med i det här, då vill inte hon leva. För att hon kände att hon klarar inte av att vara ensambarnsmamma. Och så då fick jag lova henne att jag skulle vara med henne hela vägen. Och att jag inte skulle lämna situationen. För det var något som jag funderade på. Och det var något jag fick hemifrån också. Att om hon inte lyssnar på dig så lämna henne. Och då sa jag väl det någon gång liksom. Att ja, men jag lämnar om du inte kan lyssna på mig. Och då kom de här självmordshoten. Så att man kände sig väldigt trängd liksom. Det vill jag tillägga. Sen är det väl vid februari där då, går den in i en ny period och det här har jag aldrig hört, alltså jag har aldrig hört såna här grejer förut, men då är det en morgon eller en kväll där då, jag spelar paddel med mina vänner
Så jag kom hem ganska sent. Och ja, hon har, jag tror hon hade gått och lagt sig. Så hon låg där inne och jag hade förlorat ganska stort, kommer jag ihåg. Så man var lite så här småirriterad kanske. Och så jag gick in och satte mig och kollade på tv typ. Och tänkte inte på det. Så somnade jag på soffan. Sen när jag vaknade dagen efter så är hon är inte glad över att jag har sovit på soffan. Kanske över att jag varit iväg och spelat paddel, det vet jag inte. Men att jag har sovit på soffan, det var en triggerpunkt. Så jag kommer ihåg att jag ber om ursäkt. Vilket jag ofta gjorde i det här förhållandet. För minsta lilla. Och nej, alltså det blir liksom, det fortsätter, det blir ett bråk av det. På något konstigt sätt. Och hon kommer på då att säga att du vet att din mamma har cancer. Och hon vet att för mig, min mamma är den viktigaste personen i mitt liv. Och säga det, det är liksom, det är ett slag under bältet. Och jag fattar inte vad hon menar då. Så jag frågar, vad har du fått det ifrån liksom? Vad menar du med det? Och då säger hon att ja, men jag har pratat med Katarina och hon har sagt att hon har cancer. Och då säger jag liksom, du säger inte sådana där, du kan inte bara säga sådana där grejer hur som helst. Har hon cancer eller inte? Så kommer jag ringa min mamma och frågar, men har du, vad har hänt liksom? Har du cancer på riktigt? Hon bara, nej, vi har inte cancer. Och då blir jag riktigt arg. Alltså, för att det var inte okej. Så jag började skrika. Hon började skrika. Hon sparkar in dörren till sovrummet. Så gaven gav. Som vi började fixa sen. Och det är där, i det bråket, som hon tar strypgrepp på mig. Och jag skulle inte säga att hon skulle få något tinnitus. Jag var inte nära henne. Jag stod i dörröppningen till badrummet. Hon stod inne i badrummet och sminkade sig eller någonting. Och hon skrek ganska rejält också. Men det gjorde jag också. Det ska jag inte sticka under stolen med. Sen tar hon det där strypgreppet och jag blir chockad, skulle jag säga. Så jag blev tyst. Hon sticker iväg till stan här för mig. För hon var också arg. Och jag sticker hem till mina föräldrar och pluggade. Sen senare under kvällen får jag ett meddelande som jag feltolkar. Jag tolkade det som att jag skulle komma hem igen och vi skulle snacka. Men det var till en hennes kompis Kajsa som hade skrivit det. Och det var, de menade då att vi skulle prata om det här vid ett senare tillfälle. Men jag åker hem då, den kvällen. Och då plingar jag på och då är det Kajsa som öppnar. Och då sitter även hennes kompis Melanie där inne och Siri. Och jag tycker det ser jättekonstigt ut, för jag förväntar mig en ursäkt. Det var mitt mindset när jag gick in där. Jag bara tänkte så här, alltså det var inte direkt ett litet strypgrepp liksom. Om det var något litet så hade jag kunnat liksom tänka bort det. Men för mig gick det inte. Det där var över gränsen. Så jag kom in dit och förväntade mig en ursäkt, men egentligen liksom satt hon där med sina kompisar och hade en ganska fientlig, jag skulle säga att det var ganska fientligt när jag kom in där. Och jag blev arg då och irriterad på att hon liksom sitter där och hennes kompisar sitter och backar upp henne när hon har gjort något fel själv liksom. Jag var irriterad för hon hittade på det där, min mamma också. Så jag säger, ja, men jag sticker härifrån. Jag började packa väskorna. Alltså jag tänkte, det här är, that's it. Det är helt sjukt. Så jag började packa och tänkte sticka därifrån. Sen till slut så började Kajsa och Melanie prata med mig. Och försöka liksom, ja, men lugna mig från att sticka därifrån. För då har jag sagt också, bara, men då kan du föda själv på BB om du ska hålla på så här. Jag kommer inte finnas där då. Varpå att jag får mycket skit för jag har sagt det, minns jag. Och sen åker hennes kompisar hem. Och jag ber om ursäkt för det jag har sagt. Och jag får ingen ursäkt av henne, det vill jag lägga till.
Det enda hon sa, oj sorry, det var så jävla skönt att strypa dig. Och det tar inte jag som en ursäkt. Sen så fortsätter väl det liksom vara så här jobbigt skulle jag säga. Fram till innan Noel kommer då. Så jag fortsätter gräva ner mig i plugg. Försöker vara med vänner så mycket som jag kan. Och med min familj. Bara för att komma bort från den här stressen. Konstanta liksom. Om det var en konstant stress skulle jag beskriva det som. Sen kommer Noel. Och det är här det finns massa detaljer som jag skulle vilja gå in på. Sen är jag inte stolt över hur det var på BB. Det är jag verkligen inte. Men det finns grejer som liksom fick det att bli väldigt jobbigt för mig. Och det var ju då att vi ska åka dit. Det är sagt att vi ska vara där 1 till 2 dagar. Har Siri sagt innan. Och jag har inte varit med på något så här barnavårdscentrals möte. För det har varit corona. Och då tar de bara in en. Så jag är helt blindsided. Jag vet ingenting egentligen. Om vad de har sagt. Vad läkarna har sagt. Och jag vet egentligen ingenting. Jag vet liksom det lilla Siri sa liksom till mig sen när jag frågade. Så att jag kommer dit och tror liksom att vi kommer... Ja men Noel... föds väl och sen är vi kvar en dag kanske för checkup eller någonting. Så vi kommer dit, första dagen går ja men bra liksom. Noel kommer och jag hade ett, så här, ja men ett seminarium som jag var tvungen att logga in på för jag hade hela redovisningen för många klasskamrater, så jag var tvungen att logga in då. Sen kort efter det så kunde jag, så jag liksom förklara situationen, så jag fick logga ut och vara med Noel. Så det gick bra det där första dygnet. Sen när vi kommer till BB så märker jag redan då att många av de här barnmorskorna är ganska fientligt inställda till mig. Och ja, men om jag hållde Noel så blev de irriterade. Om jag var den som skulle byta blöja så blev de irriterade. Och jag fattade inte varför. Jag hade ingen aning om de här samtalen som hade varit inne. Jag hade ingen aning om det. Så jag fattade liksom, nu i efterhand så förstår jag ju varför de gjorde så. Men jag skulle säga att en hel del av de där samtalen är ju saker tagna ur sammanhang. Eller alltid taget ur sammanhang. Så det blev... Det blev jobbigt för mig att fatta varför de var så otrevliga liksom. Och sen blev vi liksom instängda. De bara, men ni är här 4-5 dagar. Och det är inget Siri. Och då liksom, och då frågade jag Siri, visste du det här när vi kom hit? Att vi skulle vara 4-5. Och varför är alla så förbannade på mig? Och då kom det fram, men vi har en orosanmälan för det. Vi har en orosanmälan för det. Vi har, de är irriterade på dig säkert för det här. Och liksom, nej men vi ska vara instängda nu i 4-5 dagar. Och då blir det så här, varför har du inte sagt det från början? Så då började det liksom, då blir det liksom irritation för det. Och jag kommer inte ihåg att jag liksom på något seriöst sätt har kommenterat Noels hudfärg. Att det har varit något skumt. Jag kommer ihåg att jag sa att han var ljus när han kom. Men jag lade ingen liksom jättevikt vid det egentligen. Kanske har sagt det till mina kompisar att... han är fett ljus, men inget som jag blivit liksom, skulle ha blivit så förbannad på liksom, alls. Sen blir det liksom, att det blir tjafs liksom. Och då kommer jag tillbaka till den här känslan att jag känner mig lurad. Att det här var inte vad jag ville. Det här kom liksom genom hot om självmord. Det här kom till liksom på... Jag vet, det kändes som att Siri ville fixa upp sitt liv och hitta mål genom det här då. Och jag tyckte det var helt fel sätt att göra det på. Så det blir liksom en dispyt där inne då. Och jag blir irriterad och jag tror jag håller i en macka och hon säger någonting. Jag kommer inte ihåg vad det var. Och jag kastar den mackan i väggen. Det var det egentligen. Och sen kommer personalen in. Och sen hade vi samtal med en kurator dagen efter.
Och då, och dels så har ju också blivit, så hade Siri sagt att ja, men vi kommer få fett mycket avlastning på BB. De kommer hjälpa oss med allt. Men de hjälpte ju knappt med någonting. Kände jag liksom. Och jag har aldrig varit kring ett litet barn förut. Sådär. Och första dagen var han jättelugn, jättefin sådär. Och sen andra dagen blev han lite mer så här hungrig. Och han fick inte grepp om amningsnappen. Så han blev ganska förbannad. Och skrek en hel del. För han var ju hungrig såklart. Så då blev det liksom en psykisk påfrestning för båda. Så, och, på, alltså, och det var liksom på liksom all den ångest, all den liksom allt det man liksom som var innan liksom. Så det var liksom det här samtalet med kuratorn dagen efter. Så förklarade jag, men jag trodde vi skulle få avlastning, typ sådär. Hon kollade på mig så här frågande och fattade inte vad jag menar. Och jag kände mig dum alltså. För att jag har gått runt och trott det eftersom Siri har sagt det. Så de fattade ingenting. Och sen säger jag liksom så här, ja, men, och så frågade hon typ så här, vad är ni oroliga för? Och då lyfte jag liksom, okej, men Siri kan gå in i perioder. Jag är lite orolig över hur det kommer gå. Jag har plugg, jag har jobb och jag vill gärna kunna fixa det också. Så, alltså, och då frågar hon, har ni några föräldrar som är i bilden? Och då säger jag, men båda har föräldrar som vill vara där liksom, och familjer som stöttar. Men de jobbar ju också. Det är ju unga mor- och farföräldrar. Så då kommer jag in på det här med, alltså, kan man typ få så här, jag vet ju ingenting om barn, så att jag frågar så här, kan man typ få lite avlastning någon gång eller hjälp från typ så här någon jag vet inte, så här någon sos, jag vet inte vad jag tänkte då, men jag frågade det för jag hade, det var en uppriktig fråga från mig hur man kan göra. Och det gjorde ju Siri väldigt irriterad, så då hamnade vi en ny dispyt framför kuratorn då. Och ja, men Siri var rädd att vi skulle ge upp barnet. Jag var mer att vi behöver hjälp. Alltså för att som det var innan, som det var liksom mellan oss och den rädslan jag ändå hade för hennes psykiska mående påverkade. Och ja, det var hemska dygn alltså. Och jag mådde inte bra på BB. Det minns jag. Och det gjorde inte Siri heller, tror jag. Sen kom vi hem och jag har en tenta. Så jag åkte hem till mina föräldrar då, bestämde vi. Och är där ett par dagar, tror jag. Innan vi bestämmer oss för att åka hem till Älta. Och det här är väl den värsta perioden, skulle jag säga, i vårt förhållande. När vi kom tillbaka till Älta. Stressen blir skyhög och det blir liksom väldigt svårt att prata. Det blir ännu svårare att prata än innan liksom. Och hon kunde hitta på de konstigaste grejerna jag hört liksom någonsin. Att hon skulle få vara arg på mig i 9 månader. För jag hade sabbat BB. Och det var jag ledsen för. Det kommer jag ihåg. Det bad jag om ursäkt för flera gånger. Och när jag inte liksom sa, men okej, du får vara arg på mig i 9 månader. Utan jag liksom sa, det låter bara konstigt. Då jag går ut med på parkeringen. Så att jag åkte hem till mina föräldrar. Och liksom det var så här. Det hände ganska konstiga grejer liksom. Innan påsk också. Då kommer jag ihåg att vi kollar på en serie. Hon vill gå och duscha. Jag vill inte det. Jag vill kolla på den här serien. Och Noah ligger och sover. Just då. Och hur ska jag se det? Ja, jag går inte att duscha med henne hur som helst. Och hon sitter kvar med mig och kollar på den här serien. Var på att vi blir sena sen för att Noel mår inte bra. Jag skulle byta blöja och så började han spy och liksom mår ganska dåligt.
tror jag. Eller han är laktosintolerant, antar jag. För det är jag i alla fall. Så jag tror det är något fel på den där ersättningen. Så han klarar inte det. Så han kaskadkräktes överallt. Och det tog 40 minuter för mig att städa upp det. Så blir vi sena till våra föräldrar som vi ska till över påsken. Och Siri blir sur på mig för det. För att jag har kollat på den här serien. Så hon bara, men jag kommer säga till min pappa att det är ditt fel att vi är sena. Och jag orkar inte, alltså det var så här, i slutet av förhållandet, jag orkar inte ta det med. Så jag tog mycket skit, helt ärligt. Jag sa förlåt när jag inte borde säga förlåt. Ibland behövde jag ju säga förlåt för jag gjorde inte bra grejer hela tiden själv heller, verkligen inte. Men liksom som den gången liksom, så tog jag på mig det. Och sa liksom, amen, du får skylla på mig, helt enkelt. Och det är liksom därifrån, det är så jag kan förstå att många har den bilden. Många som kommer vittna idag, de som vittnade igår också, har den bilden när hon liksom vinklade. Saker tas helt ur sammanhang liksom. Så sen efter det så började jag och Noel connecta mer och mer. Alltså jag började känna att det var mindre jobbigt. Jag började gilla att vara med honom mer och mer. Och då började hon liksom hitta på att Ruben är bara med Noel. Ruben tar Noel hela tiden. Vilket jag... Det ökar min stress bara ännu mer. Liksom. Att liksom... Man kände liksom än vad man gjorde så var det fel. Så jag kommer ihåg en gång att Siri ska till stan med sin familj. Och de har en hund. Så att bilen var full. Och jag pluggade den dagen. Och då sa jag bara, men jag tar med han hem till mina föräldrar så kan jag hålla koll på han samtidigt och få hjälp av min morsa. Så jag tar med han hem till min familj och vi ser efter honom och jag hinner plugga och vara på föreläsning och så. Sen umgås jag med Noel ett tag och vi har det roligt liksom och mina kompisar rör av sig till mig bara, men kan vi få träffa han? Och de ville gå och spela paddel. Så mamma sa liksom, att vi kan kanske komma med han sen ut till paddeln. Liksom. Paddeln ligger 2-3 minuter från där jag bor. Och både mamma och pappa var hemma och vaknade. Så de ville träffa Noel. Och de hade, så jag lämnade kvar honom med dem ett litet tag. När jag kommer till paddelplanen så ringer Siri och har panik. För att jag är själv med Noel. Alltså panik och jag fattar inte den här paniken. Liksom. Och jag försöker lugna ner henne och liksom säga liksom att det är lugnt, vi kommer ju hem sen liksom. Och hon är liksom arg och då sa jag, men det var ju du som valde att åka till stan. Du kunde ha sagt att jag kunde ha skjutsat dig med min bil till stan om du ville ha med Noel, men du valde det här liksom. Och jag tyckte det var så dubbelmoral liksom att säga liksom att kunna, när du ska till stan så är det helt okej, men sen när du inte gör något hemma så får du panik liksom. Tyckte det var väldigt konstigt. Så det slutade med att, eller jag och en kompis då hade tänkt att hämta Noel, han skulle få träffa honom för första gången. Och något som han hade sett fram emot. Men när vi kommer hem till oss, eller till mina föräldrar då, så står Siri, Kajsa och Sonja redan parkerade utanför mina föräldrar. Och bara Siri ska bara in liksom. Hon ska hämta Noel. Jag tycker det är helt sjukt, men jag accepterade det. Så jag gick in till min kompis och sa bara, men du kommer inte få träffa han idag. Han tycker också det är jättekonstigt. Det har han kommenterat flera gånger till mig. Och sen ringer jag Siri i bilen och bara, vi måste kunna ha en bättre konversation om det här. Och hon vet inte att jag är på högtalaren då. Så min kompis hör allting som sägs. Och hon gormar och börjar skrika att du tar inte mitt barn till dina kompisar hur som helst. Det här är min son. Och så jättekonstiga saker liksom. Och min kompis bara, är du pappa eller? Alltså för att det är väl lika mycket ditt barn liksom. Han tyckte det var jättekonstigt. Så jag förklarade, jag började prata lite med honom liksom hur vi hade haft det. Och han tyckte det var... Han fattade inte hur vi kunde ha det så lite. Men jag kommer ihåg att han hörde och jag visade meddelanden som Siri skickade då. Under tiden. Och han tyckte det var helt sjukt. Sen liksom
Sen fortsätter det väl så att hon gillar absolut inte Nemona. Men sen fick hon problem med handlederna, så jag var tvungen att hålla honom en hel del. Och det blev det väl en hel del bråk om också. Att ja, men var jag mer med Noel än henne så blev det ett problem. Och det stressade mig extremt mycket. För liksom, ja, det ökade bara min stressnivå. Och jag fick ju tankar på att ska jag säga upp vårdnaden? Jag kommer ihåg att jag diskuterade det här med min mamma. För jag bara, jag kan inte ha det så här. Alltså, varenda dag så vill jag bara därifrån. Och hon ville ju absolut inte. För hon hade tagit till sig Noel väldigt bra. Så hon ville absolut inte det. Så jag kände mig ännu mer pressad liksom. Och stressad. Över att jag var i en situation jag var med. Och jag, då sa jag, men jag kan lämna Siri då. Men det tyckte hon också. Hon bara, ska du vara en ensam barns pappa liksom. Så man kände sig bara väldigt stressad, pressad liksom, in ett hörn liksom. Man var med någon som man inte ville vara med. Man hade en situation som man aldrig hade liksom velat sätta sig i självmant liksom. Och nej, det var den känslan liksom som man hade fram tills det. Och Siri hade ingen liksom direkt avsikt att... Det som många kommer nämna idag, antar jag, är ju att jag, alltså att jag blev irriterad av någon anledning för att Siri var för mycket med Noel. Det handlar egentligen inte om det. Utan det var bara att hon kunde bara vara otrevlig mot mig. Hon vaknade upp och kunde, och det var det modet hon hade liksom. Och jag tyckte det var väldigt konstigt, för att hon kunde direkt efter det flippa över helt och liksom, när hon träffade sin syster, sina kompisar, åkte till stan med dem, så hade hon jättetrevligt liksom. Men försökte jag ens prata med henne så blev det liksom kaos. Och även om jag satt i samma rum så kunde hon bara prata med Noel när jag försökte prata med henne själv. Och jag kom ihåg att det var det jag påpekade om, att jag tycker det är jättekonstigt att du inte ens kan konversera med mig. Men du sitter och räknar med att jag ska liksom finnas här för dig på det sättet. Och jag kom ihåg att båda säkert var jättetrötta på det här förhållandet. 100%. Det kan jag tänka mig. Jag var jättetrött på det. Men jag höll ut, för jag tänkte sådär att för Noels skull, när jag hade pratat med min mamma, att det är inte bra att göra några fastade beslut. Men det är klart jag ångrar mig att jag borde ha lämnat för länge sedan. Men det var ju för sent då. Så det blir väl att man blir fast i den här känslan av att man känner sig lurad liksom. Att hela ens... Ja. Det var, ja. Att man var lurad helt enkelt. Den känslan kom ihåg att jag kände liksom. För man var ju någon sorts vakuum innan liksom. Till slut när man inte orkade tjafsa om och försöka diskutera. Och sen kom de känslorna tillbaka när Noel kom. Så dagen innan 15 april så blir det bråk. Och jag för mig om att det handlade om att jag hade varit på BVC. Och där och då hade Noel hade haft märken på kroppen. Eller om det är några dagar innan. Jag kommer inte ihåg. Men jag kommer ihåg att jag påpekade det till barnmorskan. Och jag säger samma, han har märken på kroppen. Och hon frågar liksom, vad kan ha hänt? Liksom, jag bara, ingen aning. Och jag kommer hem och berättar det för Siri. Och hon säger liksom, om det kan ha varit jag. Och jag blir så här, men du älskar ju han med hela ditt hjärta liksom. Det är jättekonstigt. Och då sa hon liksom, jag kan ha kommit åt han med naglarna typ. Och sen blir det något sorts bråk för det, för hon känner sig anklagad. Och jag tror aldrig hon skulle skada han för med vilje, vill jag bara lägga till. För hon höll han väldigt kär. Men det var det som vi bär tjafs om då. Så jag sticker iväg och träffar en kompis, Andrea. Och hon stannar kvar hemma då. Och
Jag kommer ihåg att jag tror jag pratade med André. Jag är inte 100%. Men liksom att hon aldrig kan vara trevlig. Liksom. Hon kan inte liksom i 5 minuter ens ha en konversation med mig. Hon kan bara vakna upp på ett mod. Liksom. Och det är ofta att så här, gamla saker tas upp. Jag har inte kvar de här kompisarna, jag har inte kvar de här kompisarna. Och då brukar jag, alltså jag hade inget problem att ta det. För då räknade jag upp alla kompisar jag tappade kontakt med. Otroligt många kompisar hade jag ingen kontakt med. Fick jag inte ha någon kontakt med. I min klass. Jag tror inte ens folk vet vad jag heter. I min klass, förutom de grupperna jag jobbar i. För att det där fick jag inte komma in. Och när jag sa det till henne så blev hon ofta ställd. Och liksom bara, då blev hon bara arg. Det var jobbigt. Så att när jag och André sitter där då. Och det vet jag att en av de här personerna som kommer idag kommer ta upp. Så ringer Siri och bara, ja men Kajsa sitter här med sin kille typ. Och jag blir så här och snackar med Noel. Jag blir så här, okej, mina kompisar får inte träffa Noel. För då ska du hämta honom direkt. Men du kan bjuda in dina kompisars killar för att träffa honom. Jag tyckte det lät jättekonstigt. Så det blev så här, okej. Aha. För den enda som hade träffat honom av mina vänner var André. Vid ett eller två tillfällen tror jag. Så när vi kommer hem och det är en väldigt press på, minns jag, att jag skulle bli kompis med den här killen. Han var jättetrevlig och så. Men liksom just då, där och då, så kände jag liksom att det är inte bra mellan oss, nummer ett, Siri. Du kan inte ens prata med mig i 5 minuter. Och du klarar inte av när jag är med Noel. Eller att mina kompisar ens får träffa Noel. Och sen liksom bjuder upp så här. Liksom. Jag tyckte det var konstigt. Hon blev som en annan person. Då blev hon den här som jag lärde känna som när jag var kompis. Och det var så hon var framför sina föräldrar, framför sina kompisar, framför sin syster, framför alla. För jag tror det var ett beteende hon hade lärt in sig, att det här var ett accepterat beteende. Det misstänker jag. Men den andra sidan kom fram. Även om hon var liksom snäll i perioder så kom den sidan, andra sidan fram mer och mer. Och det kan jag förstå. Det var ju väldigt pressat för båda två liksom. Och så kommer vi hem då och vi pratar med den här killen och har det ändå ganska trevligt. Men då har ju Siri sagt grejer om mig redan innan. Så då har han ju fått en förutfattad mening om mig innan jag kommer in i rummet. Jag visste inte att hon snackade så mycket bakom min rygg, om jag ska vara helt ärlig. Och jag vet att hela den här förundersökningen hade sett helt annorlunda ut om jag hade suttit och pratat med någon under samma perioder och samma liksom, tider som hon har sagt grejer. För det blir väldigt mycket taget i sammanhang. Och sen blir det då den 15 april och jag ska till jobbet allt. Yes. Då kommer lämna ordet till åklagaren som får ställa frågor. Varsågod. Bara för att återkoppla. Menar du att finns det någonting som vi skulle kunna ta in i förundersökningen som talar för din... Nej, jag sa... Det jag menade var att om jag hade pratat med någon, om jag hade haft de kontakterna Siri hade, om jag hade pratat med, säg en psykolog, eller om... Ja, det finns personer som skulle kunna vittna. Som skulle kunna tala för min räkning. Där jag vet att jag har sagt grejer som har varit väldigt oroväckande. Så vet jag att det skulle kunna komma fram väldigt mycket grejer. Så. Ja... Du berättar flera gånger att ni har tjafsat och bråkat. Varför lämnade du inte Siri? Man måste komma ihåg att vi var ihop innan Noel blev till, så var vi ihop 6 månader. Och det var väldigt mycket grejer som hände i mitt liv just då. Jag hade plugg, jag jobbade, det var en ny relation. Så i början var det egentligen bra, så att säga, skulle jag ändå säga. Trots liksom det här med att hon gick in på min Facebook och så. Och det födde ju fram att jag gjorde samma sak mot henne. Så det blev liksom, den biten var ju inte bra. Men
Jag skulle säga att det var väldigt mycket nytt också. Men varför lämnar du inte Siri? Det var det som var frågan. Varför gjorde du det var väldigt nytt. Det var väldigt nytt och jag tyckte väl synd om henne, helt ärligt. Och jag ville liksom ställa upp och vara där för henne. Så jag tänkte att jag kan lämna henne senare. Jag tänkte inte att det skulle komma in ett barn i bilden. Att man skulle bli så nischad åt ett håll. Men när ni fick ett barn. Ja. Du var ju med där. Mm. Ni fick ett barn. Varför lämnade du inte henne då? Det är många som lämnar när de blir pappor. Varför gjorde inte du det? Varför är hon död? Alltså jag var pappa i en månad. Är du inte pappa längre? Det är inte en speciellt lång period. Är du inte pappa längre? Jo, men just i den konstellationen som var då. Så var jag pappa med Siri i en månad. Men varför? Och du hade en månad på dig att lämna. Varför gjorde du inte det? Press hemifrån. Skulle jag säga. Jag kommer ihåg att jag tog upp det flera gånger. Att jag tänker lämna. Men min mamma talade ofta ner mig. Och sa liksom att jag skulle vara lugn. Att jag inte skulle göra något fastade beslut. Så jag gjorde inte det. Har det någonting med Siri att göra att du inte lämnade henne? Att du... I meddelanden kanske det verkar som så, men jag hade ingen... För mig hade kärleken dött ut för länge sedan. Så när du skriver det här brevet den 2 april till henne... Precis. Har du egentligen inga känslor för henne? Förstår du det? Jo, alltså... Eller? Jag tyckte om henne väldigt mycket som person. Men jag kände att alla bråk och allting hade förstört så mycket... Men jag älskar henne som person, men inte som partner, om det makes sense. Förstår jag det rätt? Att när du skriver det här brevet till henne om att ni måste prioritera er relation och att du älskar henne så mycket, så har du egentligen inga romantiska känslor för henne. Förstår jag det rätt? Alltså, de börjar ju ebba ut, självklart. Och hur ska jag formulera det? Jag vet inte. När jag skriver det och väldigt många andra grejer så skriver jag utifrån att jag tänker på Siris välmående. Och precis som att jag tog på mig väldigt mycket bråk så vill jag inte heller liksom, men nu sticker jag eller nu drar jag ifrån. För jag visste att hon skulle må väldigt dåligt då. Hon kunde vara att hon blev förbannad och inte ville vara ihop, men sen kom hon liksom gråtandes 20 minuter efter. Hon hade sagt något. Och det var väl därför jag skrev det liksom för att jag ville i alla fall hitta ett hopp. Liksom. Hopp för vad? Hopp för att det skulle bli bra igen. Mellan er? Varför då? Du hade ju inga känslor. Nej, men som jag sa innan så var det mycket press hemifrån. Och jag ville ändå liksom se den tjejen som jag lärde känna som vän och liksom som jag var ihop med i början. Och jag hade hopp för att det skulle bli bra igen. Och då kände jag liksom att okej, om vi prioriterar relationen också så kanske det blir bättre. Och sen så bara en kontrollfråga. Du berättar här att hon tog ut sin p-stav och ni kom överens om att du skulle använda skydd och att hon skulle äta tabletter. Stämmer det? Ja. Ja, okej. Sen sa du också att du inte använde skydd. Exakt, vid ett tillfälle där då, när vi var på den här sommarsemestern i Sverige, så använde jag inte det. Men då, som jag sa också, så hade hon uttalat att hon hade tabletter då. Så på det sättet kände jag väl att det inte var någon fara på taket. Mm. Men du har gått i svensk skola och följt den svenska utbildningsplanen om sexualliv och så vidare. Du vet hur barn blir till, stämmer det? Ja, det vet jag. Och jag vet också att preventivmedel fungerar till 99%. Om man använder det. Varför skyddar du det inte? För att hon uttalade att hon skyddade sig själv. Hon tog tabletter. Det var vid ett tillfälle. Sen så... Jag tänkte ändå att vi ska gå in på det här med att vad som händer den här dagen. För den är ju viktig, tycker jag.
se. Du berättade om att ni pratade att hon var arg på dig. Mm. För du sa så här, du vaknade tidigt, du var stressad, käkade, var på jobbet. Sen under en rast så ringer Siri. Nej, jag ringer henne. Du ringde henne. Mm. Ja. Vad var det för typ av samtal? Vad var det för samtal, med vilket medium? Inget speciellt, egentligen. Hon hade skrivit, tror jag, att det var jobbigt under morgonen. Jag ville bara ringa och kolla. Så det var alltså... Okej, så du ringde? Jag ringde, exakt. Ja. Och du ringde ett vanligt samtal via GPS-nätet, eller? Finns det något annat samtal? Det... Vet inte, men jag vet att jag ringde under morgonen. Det är jag 100% säker på. Om vi inte hittar det samtalet, ja. Vad beror det på? Ingen aning. Men jag vet att jag har talat med henne. Det kan vara via Snapchat, jag har ingen aning. Men jag vet att jag har snackat med henne. Mm. Och då var hon arg, sa du? Ja. På en kastrull? Ja. Så du ringde henne och då är hon arg på att en kastrull? Hon är arg på att jag inte plockade bort en kastrull, ja. Okej. Mm. Och då la du på. Det var inte bra. Det ökade stressen. Ja. Och då tänkte du att du skulle åka hem till Älta den här dagen? Nej, jag tänkte att jag skulle åka hem till mina föräldrar. Nej, förlåt. Till dina föräldrar. Så var det. Mm. Okej. Okay. Och så ringer du en gång till henne. Stämmer det? Ja, när jag har slutat. 16:29 ungefär finns det ett samtal. Mm. Vad händer i det samtalet? Berätta, vad pratade ni om? Jag tänker åka hem till mina föräldrar. Det är det jag tänker höra om att säga. Och hon tycker att jag inte borde göra det. Hon vill att jag ska komma tillbaka till Älta. Varför då? Ingen aning. Kände du dig under dagen här innan du åkte till Älta? Som alla andra dagar då på senare tid. Ångest, stress. Stress framförallt. Det var väl en stor anledning varför jag ville hem. Och den här dagen just specifikt. Mm. Och om du kan liksom fokusera på den här dagen. Ja. Nu då. Du säger att du hade ångest och stress. Men vad berodde ångesten på just den här dagen? Jag orkar inte bråka. Det blev bråk över minsta lilla grej, som en kastrull liksom. Det var kring det. Och stress, vad kände du? Varför kände du stress den här dagen? Allt. Det är väl inte konstigt att känna stress när man jobbar, pluggar, har ett litet barn och en jobbig relation. Du kommer tillbaka till det här med att du kände dig lurad. Mm. Du har sagt det flera gånger, antecknat det, ja, jag tror 3 gånger här. Mm. Ja, den här dagen, kände du dig lurad den här dagen? Hur menar du? Ja, det är du som använder ordet lurad. Ja, jo, jag använder lurad, men jag undrar hur du menar med din fråga. Kände du dig lurad den här dagen? Jag känner mig lurad, det är det i själva grejen hur det hade gått till med Noel. Men jag kan inte säga att jag känner något så här, att det var så här starkt under den dagen, verkligen inte. Det var som alla andra dagar. Egentligen, så det var inget speciellt. Det var liksom den vanliga stressen och allt kring det. Mm. Och det här samtalet, du sa nämligen hon övertalar dig om att komma till Älta. Mm. Hur gick det till? Inte exakt ord vad som sades, men hon var ganska tydlig med att hon ville att jag skulle komma hem. För hon ville, vi skulle göra middag. Jag kommer inte ihåg om det var något hon behövde ha hjälp med här hemma. Men det är väl något sånt hon säger
Och sen säger jag bara, men snälla, kan du komma hem? Och sen till slut säger jag, vill jag liksom. Och det är det du menar med övertala? Ja, fast det var ju mer än bara det liksom, men det var liksom, det är väl... Du sa att du kommer inte riktigt ihåg, men så säger du igen, det var lite mer än det. Vad var det då? Nej, men att hon sa liksom, snälla kom hem, kan du inte komma hem? Flera gånger. Hur lät hon när hon sa så? Normal. Inget speciellt. Då åkte du till Älta. Mm. Du, när du... när du kommer till Älta, vad är klockan då? Ungefär. 5 kanske. Mm. Tror jag. Och sen när du ringer larmsamtalet, som är 19:30. Ah. Ja. Har du varit någon annanstans än hemma? I Älta. Du har befunnit dig på Älta hela tiden. Stämmer ja, det? Vad, alltså vad jag kan minnas. Ja. Vad menar du med vad du som kan minnas? Alltså, som jag sa innan, jag har ju en minneslucka. Eller jag kommer inte ihåg vissa grejer. Men vad jag minns, så har jag bara varit i lägenheten. Ja, det finns inga uppkopplingar när det gäller din telefon någon annanstans än de den masten som ligger där vid Älta. Jag har inte påstått något annat. Och vad händer när du kommer hem? De sitter där i soffan och snackar. Jag går in. För att jag går in till badrummet först. Sen kommer jag ut, sätter mig på en stol, snackar lite. Sen ringer jag min kompis Meron, snackar med han. Sen åker de hem efter ett kort tag. Mm. Vilka var det som var hemma när du kom hem? Kajsa, Melanie, Siri. Ja just det, hon ska komma där. Nathalie. Mm. Var det någon mer där? Nej, Noel. Mm. Vad pratade ni om? Alltså, alldagliga grejer. Alltså, jag kom in och sa, är det bra? De svarar väl, frågar tillbaka. Sen... Alltså, det är inga konversationer som man minns direkt, för det var inget liksom... Det var bara dagligt snack liksom. Fram tills att jag ringer med honom och sen pratade jag med honom lite. Mm. Mm. Hur mådde du då? När du var där hemma? Stressad. Väldigt stressad, trött. Mm. Hur var Siri? Det var ju lite som jag sa innan liksom. Fasad framför sina kompisar och vänner liksom. De var väldigt glad då. När jag kom hem. Men det ändrades ju när de, så fort de åkte därifrån. Vad gör de? Du sa att de sitter i soffan och snackar när du kommer. Vet du vad de pratar om? Ingen aning. Alltså det... Hörde du något? Nej. När jag kommer in så... Ja, men då vänds ju blickarna mot mig som kommer in då. Så jag kan inte... Jag uppfattar ingenting som sades. Nej, det kan jag inte ut. Vad är klockan när du och Siri och Noel blir ensamma i den här lägenheten? 17:30, kanske lite innan det. Mm.
ungefär. Vad händer då? Hon blir arg igen. Eller hon switchar liksom. Och blir liksom... Det blir tillbaka till liksom det vanliga mellan oss. Och det blir bråk igen liksom. Händer det något innan det blir bråk? Nej. Pratar ni någonting om någonting annat än... Ja. Och det här bråket, vad handlar det om? Det handlade om att först var det varför jag vill åka hem från början. Så förklarade jag varför och då tog jag upp det med varför hon blev arg för en kastrull. Alltså så är det jättekonstigt, men så var det. Och sen eskalerade det då. Ja, jag kommer ihåg att jag ifrågasatte varför hon hade, om hon hade skadat Noah eller jag kommer inte ihåg. Och hon blev jättearg. Det skreks bara dumma grejer från båda håll. Vad skrek du? Vad jag skrek? Att hon var psykiskt sjuk. Att hon inte var tillräckligt stabil för att vara mamma. Att hon hade skadat Noel. Tror jag. Skrek du något annat? Nej, inte vad jag minns. Och vad sa hon? Kommenterade massa grejer om mig. Personliga grejer. Började kommentera min mamma återigen. För att hon vet att det är en... ja, men det är en triggerpunkt liksom. Så hon började snacka om henne. Massa skit. Och... Ja, det är väl så liksom. De där liksom kommentarerna avlöser varandra från båda håll. Vad är det hon säger om din mamma? Massa grejer. Säg en sak. Det är alltså att min mamma var döende, återigen, fast hon hade liksom, hon fick inte säga någonting. För att Katarina var rädd för att hur jag skulle ta det. Att jag skulle bli jätteledsen. Men det hade hon minsann sagt till Siri, som har känt henne ett år. Så nej, det var sådana grejer liksom, som hon gick in på. Kom ihåg. Hon pratade om din mammas hälsa. Ja, men som jag visste var falskt. Så hon fattade att det skulle trigga igång mig. Vad var det mer? För du sa massa om just din mamma. Vad var det mer om din mamma? Det var så att min mamma hade ringt hem till dem för att be om ursäkt för mig, fast det hade aldrig hänt. Vet du det? För att jag frågat henne. Tror du din mamma berättar allt för dig? Varför skulle hon inte göra det? Om hon ringer till folk och säger grejer. Tror inte jag får reda på det då, eller? Och vad säger Siri mer förutom massa saker om din mamma? Nej, men hon erkänner då att liksom att hon har liksom hotat mig med suicidtankar och liksom ja, men liksom så här, vänta bara tills jag får en dålig period liksom, såna grejer. Som att det var ett hot liksom. Sen vet jag att hon knuffade mig. Sen, alltså det är svårt att minnas exakt vad som sades. Men, var är ni någonstans när ni börjar bråka? Kök slash vardagsrummet. Jag vet inte vad. Ja. Hur stor är den här lägenheten? Precis under 50 kvadrat, 49 kanske. Okej, vad är Noel när ni börjar bråka? Inte 100. Jag tror han ligger i vagnen i början. Men jag tar upp han vid något tillfälle för att byta blöja, tror jag.
minns inte allt, men jag vet att jag håller i han vid något tillfälle. Mm. Och de här, när ni bråkar och det eskalerar och hon säger saker om din mamma och du säger om att hon är psykiskt sjuk och instabil och att hon har skadat Noel. Var är Noel då? Då är han i vagnen. För då håller ingen honom. Förlåt, vad sa du? Då håller ingen honom. Ja. När är det som... Är det någon gång när någon håller i honom? Ja, jag håller i honom. Ja. När jag ska byta blöja och så. Är det under bråket som du håller i honom? Nej, då blev det någon så här, jag vet inte, paus för att Noel började skrika. Så då fixade jag det. Vad fixade du? Blöjan. Och vad gjorde du för någonting? Med blöjan, vad menar du med det? Jag bytte en blöja, jag tog av den gamla, gjorde rent. Mm. Satte på en ny, vaggade honom lite, han somnade. Behöver du mer? Men fortsätter, han somnade. Ja, han somnade. Jag för mig att jag la tillbaka honom i vagnen sen. Och sen fortsatte väl... Sen, och under tiden kom det väl liksom snorkiga kommentarer från båda håll. Mm. Men att ingen skrek, kom ihåg när vi hade Noel. Skulle du se det som att bråket fortsatte ändå? Ja, jo, det gjorde det. Så bråket fortsatte? Mm. Och då tröstade du Noel, bytte blöja. Ja, det minns jag. La honom i vagnen. Ja, la tillbaka honom där. För att Siri kunde inte lyfta honom då. Så var väl. Och var... Vad hände sen? Som sagt, alltså jag har inga klara minnesbilder sen. Inga jätteklara. Jag kommer ihåg att det var ett bråk. Jag fick en knuff. Det är ganska mosigt sen därefter. Väldigt tydligt att du fick en knuff. Varför minns du inte vad som hände sen? Jag vet inte hur lång tid det är mellan att jag får knuffen och att jag inte minns totalt. Men det hände inget märkvärdigt annat än att vi bråkar. Alltså att efter knuffen, det fortsätter ju skrikas. Var är du någonstans när du får en knuff? Då är vi typ i... Hall, sovrum tror jag. Sovrummet. I sovrummet? Ja. Är ni där inne i sovrummet tillsammans? Ja. Är det din minnesbild? Ja. Vad är Noel då? Det minns jag inte. Varför inte? Ingen aning. Du har berättat om det flera gånger i förhör nämligen. Jag kommer inte ihåg vem av oss som hade han. Men du sa precis att du hade lagt ner honom i... Jo, men det tar ju ett tag innan det här händer igen. Innan jag får den här knuffen. Det är inte direkt efter det här händer. Det har jag inte sagt heller. Så. Jag vet inte. Men jag vet att när vi är i sovrummet så är det för att jag vill dra därifrån. Och hon ställer sig i vägen för min garderob, för jag ska ha kläder, för jag ska bo några dagar hos mina föräldrar, tänkte jag. Och då kommer väl den här knuffen i och med det. Att jag försökte komma in i garderoben. Inte hundra på vad Noel är, men någon av oss tar ju in honom dit och jag vet inte vad jag sagt det tidigare för. Men jag vet ju att det är någon, jag har säkert sagt att det är någon av oss som har han. För jag hade väl en tydligare minnesbild då, eftersom de är mycket närmare i tiden. Sen är det inte så mycket att säga. Och när du försvarar ditt jätteviktigt förhör. Jag ser att du suckar. Är det... Nej, men så här, vi har hållit på 1 timme och 45 minuter. Det är... Det är en som har ändrat sig och ändrat sig hela tiden. Och... Ja. Jag tar igenom ordförande för att jag vill inte åka med åklagaren. Mm. Finns det önskemål om en paus? Ja, jag tror att det kan vara lämpligt. Vi har hållit på. Det är dags nu. Vi kan inte avbryta förhör. Nej, men vi fortsätter en stund till. Vi har ju
hållit på i 1:20 eller något sånt i alla fall efter förseningen i starten. Just det, just det. Så jag hade tänkt att 1,5 timme ungefär kanske kunde vara lagom som halvtid. Men vi fortsätter ett tag till. Mm. Sen har du ingen mer minnesbild? Inte vad jag kan tänka på just nu. Kommer det komma någon minnesbild menar du, eller? Kommer du dela med dig mer sen? Jag delar med mig av allt jag vet. Och det har jag gjort i varenda tillfälle. Så gott jag kan. Det som du säger i larmsamtalet. Mm. Om att du sitter utanför. Hon är inne i sovrummet. Du hör duns. Mm. Det är väl att jag lägger... Vad är det för någonting? Jag lägger ihop de bilderna som jag har just då. Och då minns jag en duns. I det här bråket så har hon gått in i sprungit in i sovrummet. I det här så har jag hört något sorts skrik. Jag vet inte om det är från bråket, jag har ingen aning. Ja, det var liksom de korta minnesbilderna. Jag vet att det har varit bråk innan. Det är de minnesbilderna jag hade. Så det är där jag försöker koppla ihop i larmsamtalet. Men att hon har skurit sig i ansiktet? Ja, den slutledningen drog jag för att hon har hotat om suicid. Haft suicidhot mot mig tidigare. Och jag vet att hon har försökt tidigare att ta självmord på olika sätt. Så... Har du sett att hon har skurit sig i ansiktet vid det här tillfället? Nej, egentligen inte. Varför säger du det i larmsamtalet? För att understryka min bild, antar jag. Var det viktigt att undersöka din bild när du ringde larmsamtalet? Nej, men de frågade ju vad som hade... Jag vet inte. Det kanske inte var, men det var så jag kände just då. Strax efter att du lägger på det här larmsamtalet så går det ungefär 2 minuter knappt. Så ringer du din mamma. Yes. Vad säger du till henne? Att jag är förtvivlad, jag fattar inte vad som har hänt. Och att jag tror att det är Siri som har skadat sig själv. Det är vad jag säger. Att hon har skurit sig i ansiktet, säger du det till din mamma? Ja. Att jag tror att hon har gjort det, ja. Varför gör du det? För som sagt, det är vad jag tror har hänt. Det är vad jag verkligen tror har hänt just då. Hur länge trodde du att det var det som hade hänt? Men jag tror det var när vi hade en omhäktningsförhandling, vad var det, 17 maj. Mm. Och vi började lägga fram massa bilder på Siri. Och då sjönk det in för mig. Att det kanske inte har gått till som jag har gått runt och trott liksom. Och då kom ju min dipp liksom på häktet. Och då kom ju den här lappen som du har lagt fram tidigare. Om att jag ska säga ja till mina föräldrar att jag är jätteledsen och så. Så där kommer dippen och det är väl liksom där jag inser liksom att okej, men det är inte som jag trodde liksom. För jag har gått runt och trott då i 3-4 veckor. Alltså för att jag inte har någon annan minnesbild. Mm. Och det är den bilden jag hade liksom. Det hölls ju ett förhör med dig den 10 juni. Ja. Då ändrade du historien. Exakt, exakt. Ja. Och då var det här som kommer nu, att du inte har någon minnesbild. Ja. Ja, stämmer det? Ja. Ja, okej. Och det är inte 3-4 veckor, jag ska bara säga att det är 8 veckor och sammanlagt 54 dagar. Ja, men det var ju vid den här omväckningsfamlingen som sagt som det ändrades. Varför ändrades det då? Just för att du tog fram bilder och förklarade skadebilden. Och... att det var väldigt svårt att hon skulle kunna tillfoga dem till sig själv. Och alltså det man kan göra på äktet är väl att tänka. Sen gick jag väl tillbaka och tänkte väldigt mycket. På att ha ju ingen jättebra minnesbild liksom. Så jag kan inte liksom hävda att hon har gjort det mot sig själv. Så det var därför jag vid nästa förhör. Så alltså inte 8 veckor senare utan vid nästa förhör. Då tar jag tillbaka den nästa gång jag hade chansen att prata med honom. Varför sa du inte att du ville prata med någon tidigare? För att jag visste att det kom förhör ganska snabbt. Efter varandra. Och det, jag kände att då tar jag upp det då. Så vi 17 maj när du får information om att det är tekniskt mycket svårt att tillfoga sig själv. De här, då går det upp för mig. Då går det upp för dig. Ja. Vad är det som går upp för dig då? Nej, att det kanske inte är den bilden jag hade av situationen. Och hur har det varit fram till dess?
I häktet, eller hur menar du? Ja, fram tills du fick den här informationen. Jobbigt, såklart. Hur gick dina tankar då? Kring själva dagen, menar du då? Om vad som har hänt med Siri. Då har jag min självklara bild, alltså. Jag gick på vad jag trodde tyckte var rimligt. Och vad som var liksom troligast. Och då var jag ganska fast i den bilden, liksom, eftersom jag inte hade någon annan tydlig minnesbild. Mm. Så man trodde väl på det, liksom. Och var ganska fast i det, för man hade inget annat att gå på. Mm. Men som jag förstår det rätt så minns du ingenting. Men vad är det sista du minns? Ja, vad är det första? Skrik. Ja. Min sista jag minns. Och alltså, var är ni då någonstans? I sovrummet. Och vad är det första du minns sen? Det är blod överallt. Fattar först inte vad Siri är någonstans här för mig. Men hon ligger då längs mot fönstret. Och jag ser att kniven ligger vid hennes hand. Och det är väl där jag liksom får för mig en massa grejer. Och när jag tar kniven därifrån och försöker få kontakt med henne. Stänger kniven i badrummet. Märker att jag blöder rätt rejält från min ena hand där. Så jag lägger massa papper på handen. Egentligen för att stoppa det. Och sen gå tillbaka för att få kontakt. Ja. Var låg kniven när du ser den första gången? Vid hennes hand. Var är Siri då? Då är hon vid ena sidan vid sängen längs mot fönstret. Vid sängens högra sida. Eller vad man säger. Längst in. Liksom. Hur nära är jag? Kniven, hennes hand? Kan det ha varit någon centimeter? Kom inte ihåg, men det var nära. Kan inte säga exakt. Varför kan du inte säga det? Ja, jag är ledsen att jag inte hade ett måttband på mig. Men jag kan bara säga att det inte var långt ifrån. Jag kan inte säga exakt. Men jag vet, jag kan säga att det var så här. Mm. På sidan 287 i förhörsprotokollet. Mm. Så har du tillfrågat. Ser du kniven någonstans? Jag läser upp det för det skiljer sig. Mm. Ser du kniven någonstans? Ja. Mm, vad är den? Den är i hennes hand. Ja, men... Varför skiljer det sig från vad du säger kanske... nu? Frågan är... Du ska inte fundera på det där sättet. Jag har en fråga. Dig. Varför skiljer det sig från vad du säger nu? Jag tycker nu? Det är en löjlig liksom, detalj om jag sa att den var om den ligger på hennes fingrar som jag sa, eller om den ligger här. Det är ingen stor skillnad. Och det är ganska liksom den är jag har ändå varit här i häktet, vad är det, 8 månader, så man kanske inte har alla små detaljer på liksom perfekt plats liksom. Men jag vet att jag sa då att den låg vid hennes fingrar. Att den låg på hennes fingrar säkert. Men att jag nu sa bara att den låg någon centimeter, en sån här liten bit från hennes hand. Jag tycker inte det är någon större skillnad. Men det är vad jag minns, att den är vid hennes hand i alla fall. Mm. Det är själva grejen. Mm. Ja. Och vad gör du med kniven? Du sa att du tar den därifrån. Ja. Men vad gör du med den? Lägger den i badrummet. Varför då? För att jag visste inte dels om hon var... Då hade jag inte fattat om hon var vid liv. Jag var rädd att det var hon som hade gjort det här. Så jag tänkte, det är bra med avlägsna kniven. Så jag kastade in den där för att gå tillbaka för att få kontakt med henne. Hur länge var du i badrummet då? Inte länge. Alltså, jag kan inte säga någon exakt tid, men det är inte länge. För att jag upptäcker där då att jag blödande skador själv. Mm. Vad gör du mer än att lägga kniven där? Eller kasta, sa du ju nyss. Jag la papper på min hand. Eftersom det rann, alltså.
Så du kastade den i handfatet? Kastade, men alltså jag la den. Ja, men jag kastade den. Kastade den där. Mm. Vad skulle du uppskatta hur lång tid det tog att du var där inne i badrummet den här gången? Svårt att säga. Jag kan inte vara exakt. Jag... Alltså inte mer än... Vad kan jag vara inne där? Jag tror kanske 30-40 sekunder. Vet inte. Gör du någonting mer där inne? Nej. Inte vad jag minns. Så nämligen i blodbildsanalysen, protokollet, att du har uppehållit dig där inne. Gör de bedömningen. Mm-hmm. Okej. Okay. Och varför har du uppehållit dig? Vad grundas det på? Han är... Ja, men alltså, vad finns det för tecken på att jag har varit där speciellt länge? Jag läste ju upp det var rinningar, skvätt. Ja, ni har lagt kniven där. Men har du kastat den där? Ja, men kastat den. Ja, men när jag har kastat den där hur som helst, så har jag stått där. Jag sa ju nyss att det var 30-40 sekunder, så jag har stått där och sett att jag blöder själv. Och då är det ju där och tittat på att du blöder? Ja. Nej, men alltså jag har ju känt att det, som jag sa innan, det svider ju till i handen, som jag sagt det tidigare för. Och då känner jag liksom när jag kommer till badrummet att det blöder liksom rätt rejält. Så jag har ju suttit med handen på, så handen har ju kommit åt troligtvis på handfatet. Och det är därför det har runnit liksom. Som sagt, jag sa ju 30-40 sekunder, man hinner ändå liksom checka en del på 30-40 sekunder. Mm. Om man har liksom en blödande skada, skulle jag säga. Mm, och vad gjorde du efter det här kommit ut från badrummet? Försökte få kontakt med Siri. Och vad såg du då? Blod, massa blod. Försökte väl se om hon andades. Kom ihåg, jag lyssnade efter det. Få kontakt helt enkelt. Ja. Mm. Var du framme på golvet, framme hos Siri, innan du kastade kniven? Ja. Vad gjorde du då? Som innan, försökte få kontakt. Hur gjorde du det? Jag minns inte. Inte just nu i alla fall. Men det är jag kan säga att jag försökte få kontakt på något sätt. Och då låg hon på golvet? Ja. Har du legat på golvet någon gång? Nej. För det finns en notering. Så att jag låg på golvet? Finns en notering här? Okay. I förhörsprotokollet på sidan 286 här. Så står det så här i det. Ska ta fram. Ska jag säga exakt var det finns någonstans. Men det är 268 är det. På sidan 268. Mitten av den sidan. RA. Jag var ju rädd att hon skulle, jag vet inte, göra något liksom dumt om jag la den liksom framför oss där när vi låg där. Det syftar på kniven. När vi låg där. Och när vi låg där. När vi låg där, står det här. Och det här är ju ett... Har du legat på golvet med Siri? Nej, jag känner inte igen det. Varför har du sagt så här i förhör? Jag vet inte om det blir någon felsägning, men jag tror jag ändå har varit ganska tydlig med båda affärsledarna att jag inte har legat på golvet. Sen vet jag inte om det blir fel i en mening. Jag har sagt att vi låg på golvet. Mm. Vet inte, men det är något som jag har bejakat från första stund att jag aldrig har legat på golvet. Det vet jag. Okej, du försökte få kontakt med Siri och vad hände? Reagerade hon? Det var svårt för mig och egentligen, jag fick inga tydliga tecken i alla fall. Kan jag säga. Sen var jag lite osäker på om jag hörde någon sorts andning, men det var väl det. Mm. Och vad hände sen? Sen ringer jag.
Men vad gör du innan du ringer? Tar upp min telefon. Eller letar efter... den? Nej, om jag letar efter min telefon. Du letar ändå? För jag hittar den inte. Var letar du någonstans? I badrummet, köket. Och den, jag hittar den i köket vid kaffebryggaren. Ja, sen råkar jag ringa en kompis av misstag. För jag skakar så mycket. Sen ringer 112. Hur lång tid tar det här från det att du ser Siri första gången, alltså direkt efter din minnesförlust? Tills att du faktiskt ringer. Det kan inte varit länge, alltså. Hur lång tid tar det? Jag kan inte säga exakt. Men du kunde uppskatta att du var i badrummet i 30-40 sekunder? Ja, alltså jag vet att det gick snabbt där. Snabbt? Det vet jag. Sen försöker du pressa mig på exakt tid. Så då kom det fram 30-40 sekunder. Men när du säger snabbt, vad är det för dig? Vad sa du? Det här gick snabbt från det att du såg Siri till dess att du ringde. Mm. Det gick snabbt. Det gick snabbt. Och under den tiden så låg din telefon still då, tänker jag. Det är väl vad jag antar. För att den låg vid kaffebryggaren, så att det måste jag lägga still. Du har ju gjort en analys av din telefon. Och aktiviteterna där i. Mm. Och då ser man att den enda gången som din telefon har varit stilla, vad jag kan se när jag bedömer, är från 17.21 till 18.33. Okay. Då låg din telefon stilla. Ja, jag kan inte redogöra exakt vad som händer innan jag får tillbaka min minnesbild. Jag har ingen aning om jag har gått ut och liksom gått runt eller lagt den där. Ingen aning. Så du kan ha gått runt med din telefon? Och det vet jag inte. För jag har inget minne av det. Men jag minns liksom de få minuterna som hände efter jag fick tillbaka minnesbilden. Och då hade jag inte på mig min telefon. Men den var still där. Och sen efter det så har din telefon registrerat nästan 400 meters förflyttning i den här 49 kvadratlägenheten som är belarmad med möbler för övrigt. Jag har ju sett det. Vem har fört din telefon så här många meter? Det måste ju vara jag. Jag har inte sagt något annat, jag har inte påstått något annat, så jag vet inte vad du vill få fram. Mellan 18.33 till dess att du ringer, larm som går en timme. Men då har jag ingen minnesbild. Det är det jag har sagt. Då har jag ingen minnesbild vid 18.33. Utan jag får den kort innan 19.29 när jag ringer. Det har varit ganska tydligt med också. Så din minnesförlust, hur lång är den ungefär? Tänker du? Det kan jag inte uppskatta. För att jag... Inte du är som att säker på vissa saker här när vi pratar. Inte som att jag haft en timer. Och tajmat liksom exakt hur länge när jag inte minns någonting. Utan jag minns språket, sen minns jag när jag liksom har tillbaka mina minnesbilder. Och att det går någon minut innan jag ringer liksom larmsamtalet och allt det där händer. Ja. Och så syns det också av analysen här, när man tittar på den. Klockan 18.33 och efter det din telefon låses upp klockan 18.33 och efter det så registrerar den en del steg. Säkert, men jag har inget minne av det. Är det här under din minnesförlust alltså? Det måste det vara för eftersom jag inte kommer ihåg det. Så från 18.33 fram till dess att någon minut innan 19.29, då har du minnesförlust? Jag har inget minne av det i alla fall. Varför tar det så lång tid för dig att ringa? Menar du nu? Det kommer komma. Jag har redan gått igenom också ambulansjournalen. Hennes kropp var kall när ambulansen kom dit. När läkaren kom dit. Som sagt, jag vet inte hur länge det var när jag inte minns.
Jag kan inte, jag vet inte när något hände, när saker, jag minns bara det jag minns när jag kvicknar till eller vad man säger. Och ringer, då ringer jag snabbt. Då tar det inte lång tid. Sen vet jag inte när saker har hänt, vad som har hänt. Så under den tiden minns jag inte, så jag kan inte svara på det. För din inställning är ju att, som du säger flera gånger nu, att du minns inte. Ja. Men du orsakat hennes död. Jag kan ju inte frånskriva mig det. Jag kan ju inte säga att det inte var jag. Men varför säger du då att du har orsakat hennes död? Om du inte kan säga på vilket sätt. Därför att man lägger väl ihop, precis som innan liksom. När du tar fram den här bilden. Och jag har inget minne av att någon annan har varit där. Och det är väl vad jag kan misstänka liksom. Men jag kan inte redogöra för vad som har hänt. Mm. Fick du ett psykbryt? Ingen aning. Skriver det i brevet från henne? Ja, det var jag säger också att det blir svart och jag har en blackout också i det där brevet här för mig. Men det var bara för att visa på att, liksom, att jag minns inget. Jag fattar inte vad som hände. Jag vet inget. Du minns inte vad som hände, du vet inget. Mm. Du skriver i det här brevet att det var som att jag inte hade kontroll. Ja, för jag antar, eftersom jag inte minns något. Och sen jag känner liksom där på äktet att tänk om det är jag. Då känner jag liksom, ja, men jag minns inte, jag vet ingenting. Då känner jag att det är något som så här. Jag vet inte, jag försökte väl sätta ord på det, antar jag. Vad är det du syftar på när du skriver kontroll? Att du inte hade någon kontroll? Att jag inte minns. Varför skriver du inte det? Ja. Det vet jag inte. Jag skriver också. Det var som att jag inte hade kontroll och befann mig i en psykos. Mm, jag vet inte. Jag försökte väl hitta liksom varför jag inte minns. Jag försökte väl hitta någon liksom anledning varför jag inte minns. Försöker du hitta en anledning? Nej, men kolla. Om jag inte minns och det har hänt. Och sen läggs det fram så att jag börjar tro, okej, det kanske är jag. Men jag har ingen minnesbild av det. Då försöker man ju liksom förstå situationen. Vad är det som kan ha hänt? Varför använder du ordet psykos? Jag har ingen aning. Har du haft en psykos, menar du? Nej. Din försvarare håller på att prata om tillräknelig och så vidare. Var kommer det ifrån? Menar du? Nej. Nu börjar vi tassa på. Ja. Jag tar tillbaka det. Nej, det var en juridisk kvalifikation som kanske inte Ruben Appelblom kan uttala sig om. Nej. Men det här med att du skriver också att du kommer ha saker på ditt samvete, ha allt på ditt samvete. Vadå? Jag mår ju dåligt. Alltså jag mår ju dåligt över att jag har haft den här bilden hela tiden om att hon måste ha gjort det mot sig själv. Och sen när det blir liksom, som när du tog fram det då på den här omväckningshandlingen, att det är väldigt svårt och att hon skulle kunna ha gjort det mot sig själv. Och då börjar man ju gå runt och tänka bara, men kan det ha varit jag? Och tänk om det har varit jag. Och det är där det kommer ifrån. Hur är det, har du haft blackout tidigare? Nej, men det är alltså, jag har aldrig haft en minneslucka heller, så att jag, när jag inte mindes någonting så antar jag att det är något sånt jag, liksom, något som har hänt. Det är bara antar just då. Vet du varför Siris blod är avkastat? Alltså sving, det är liksom kastat på blod på väggarna. Alltså man kan ju bara chansa, men jag har ingen aning om, som jag kan säga med säkerhet, varför. Du har ju stängt på, i väggarna där inne i sovrummet. Men det har jag läst. Varför har du gjort det? För att, ingen aning. Jag kan ju bara anta vad som har hänt. Jag vet inte med säkerhet. Och jag kommer inte uttala mig med säkerhet, för jag vet inte. Vad antar du? Att en kniv, att man har dragit kniv mot henne. Vem har gjort det? Ja, som det ser ut nu så måste det väl vara jag på något sätt. Varför gjorde du det? Jag vet inte, för att jag minns inte. Som jag sagt flera gånger innan. Jag vet inte varför du kommer tillbaka till det hela tiden.
Vad kan hon ha gjort för att du skulle dra en kniv mot henne? Ingen aning. Som sagt, jag har berättat allt jag vet. Gjorde hon slut med dig? Nej, det var jag som skulle lämna den dagen. Varför har du sagt så? Och de har noterat det i den lilla... Jag har kommenterat det här flera gånger. Varenda för mig polisen har jag sagt att det är jag som är slut. Och dagen jag är på rättspsyk så har jag också fått höra att jag har sagt något annat. Men jag har också frångått det och sagt att det måste ha varit någon felsägning eller att de har tolkat det fel. Eller att det har tagits emot fel eller att jag har sagt fel. Ingen aning. Men det har jag sagt senare i polisförhör också. Så det kan du kolla upp där också. Att jag, det är ingen sanning. Det är första gången precis nu som du sa att du gjorde slut. Idag. Jag skulle lämna henne. Jag sa att jag orkar inte mer. Och det har jag sagt tidigare i polisförhör. Så jag vet inte. Inte idag. Inte idag, nej. Jag har inte blivit frågad om det. Som sagt, jag har sagt att jag ville ta mina kläder och sticka därifrån. Det har jag sagt idag. Varför berättade du inte att du faktiskt gjorde slut? För att det var en detalj som jag förstod att du skulle komma tillbaka till ändå. Så jag ville redogöra för allt annat som jag ville se. Och du, när du skriver att du ska fucka hennes liv illa om hon gör slut och lämnar dig. Vad menar du med det då? Kolla så här. Det där är helt taget ur sammanhang. Som de flesta grejerna. Det där var en period. Och jag tror meddelandet som jag skickade till Siri som togs upp igår. När jag säger gör inget snälla. Hon hade de där suicidhoten just då. Och jag känner mig jätteinträngd. Och hon håller på liksom att fortsätta att mala kring sånt. Liksom, och jag kom inte fram till henne med diskussioner. Så liksom, sen började hon liksom snacka om att antingen ta självmord eller så, jag vet inte. Så tar jag Noel och jag vet inte, sticker eller någonting. Och just då vill jag ändå liksom ha en chans att träffa min son eller du vet så här. Jag vet inte. Och då skrev jag det, men det hade sagts väldigt många grejer innan. Och jag var väldigt irriterad på henne. Över hur hon hade hanterat hela situationen. Så som sagt, så mycket i den här förundersökningen så är det mycket som tas i sammanhang. För att jag ska se dum ut såklart. Vad är det du menar med det du och jag till slutet med det här barnet? För att jag hela tiden behövde lova henne under hela förhållandet att jag aldrig skulle lämna henne. Det var något jag gjorde dagligen alltså. I början. Hon var jätterädd att jag skulle träffa någon annan. Och sen näbbade det väl ut, men liksom, och sen var jag tvungen att lova att jag skulle vara med i det här med barnet också flera gånger. Så det är det jag menar när jag skriver meddelandet, att det här var inte planen. Det är liksom hennes plan från början. Kan du sammanfatta det en gång bara? Vad menade du med det här, att det är du och jag till slutet med det här barnet? Jag kommer fucka upp ditt liv illa. För att jag känner just då att hon har förstört mitt liv. Jag känner att, men hon har lurat mig. Mm. Som jag sagt innan. Jag fick inte vara med i det här beslutet. Jag fick inte... Hon hotade med självmord. Alltså det är den mest jobbiga situationen jag tror man kan ställa sig inför. Som man blir, när man blir förälder. Det var inte så jag ville ha det. Och jag visste grejer med henne. Jag kände folk som vet grejer om henne. Så... Själva det handlade om att jag skulle snacka. Inget annat. Mm. Du nämner också här och frågar henne. Och jag är kontrollerande. Har du varit kontrollerande mot henne? Nej, men jag kom ihåg att hon... Vi pratade om det flera gånger. Och jag tyckte hon var kontrollerande. Och hon hade jag vet inte om hon kommenterade precis innan. Men då bara, jag bara, okej, men då är jag väl det då. Men liksom, som jag sa innan, den största och första kontrollen som utfördes i det här förhållandet kom från henne. Sen om det gick tillbaka på henne och hon inte förväntade sig det, då får hon väl tycka det. Men hon gjorde väldigt mycket i det här förhållandet som ingen vet.
Har du varit inne i hennes telefon någon gång? Ja. Varför då? I början handlade det väl om att hon hade gått in på min telefon. Och liksom snokat och sådär. Jag vet att hon har skickat bilder till sin syster på min telefon. Hon har erkänt det här. Hon har snackat det där med sina kompisar om att hon skäms att hon har varit inne på min telefon. Jag vet att det finns personer som vet det här. Så i början var det väl mer liksom att för hon var inne på min telefon, då började jag gå in på hennes också. Mm. Ja. Vad gjorde du när du var inne på hennes telefon? Som hon gjorde på min, antar jag. Alltså det var tjejer från min klass raderades. Liksom, jag hade inga kontakter kvar, så då var det väl liksom samma sak där då. Att, då tog jag bort folk från henne också. Tog du bort hennes kontakter från henne? Det gjorde jag säkert, eller så sa jag det till henne. Men det var ju för att kontakter från mitt liv hade rykt också. Mm. Så det handlar väl mest om det, tror jag. Så ni gjorde så båda mot varandra? Ja, okay. Verkligen. Det finns ju ett utdrag från hennes telefon, en konversation mellan henne och Asad Mamad. Ja, men det... Ja. Ja. Det ser ut som att det är du som har skickat meddelandet till honom från hennes telefon på sidan 286. Det står, skriv aldrig så där till min tjej, din fucking okända tönt, förstår du? Lyssna din fucking kuksugare, spela inte ball, hon vet inte ens vem du är. Du fucking är och du kommenterar så. Ja, så fortsätter det. Har du varit inne på hennes telefon? Nej. Den där situationen... Det var så här, det där är någon tomte som började skriva till henne, en 45-årig man, och hon blev rädd. Mm. Så jag sitter med henne. Du kan söka upp hans profil, snälla gör det. En 45-årig gubbe som knappt kan svenska började skriva till henne en massa alltså, konstiga grejer. Och hon säger till mig, vem är det här? Han är jätteobehaglig. Så hon bara, jag vågar inte skriva tillbaka. Jag vet inte vad jag ska göra. Och då sa jag, men jag kan skriva man då. Så jag började skriva. Okay. Ja. Så det här var, du hade tillåtelse att göra detta? Ja, den här 100%. 100%. Mm. Hon var där. Hon satt med mig. Hon har ju varit och berättat om hur du har varit mot henne. Du skrikit på henne. Hon har berättat det flera gånger till vården. Mm. Hade hon en anledning att vara rädd alltså för dig? Egentligen... Hade hon någon anledning att vara rädd för dig? Jag tänker, hon lever ju inte längre. Nej, jag skulle inte säga det. Nej. Som sagt, hon tog mycket från sammanhang. Hon berättade liksom aldrig att hon, vad hon har gjort. Vad hon kan ha sagt, utan det var mer, ja men Ruben bråkar med mig, jag är så rädd och liksom så här hela tiden. Det blev som ett mantra för henne, tror jag. Så fort det blev bråk så blev det, som jag sa vid den här påsken, det blev att man skyllde över allt på mig. Hela tiden. Man tog inte ansvar för ett tum som jag gjorde själv. Jag tycker det passar bra att ha en paus här. Mm. Jag skulle just fråga om vi lämnar närmare oss ett lämpligt tillfälle, för det börjar bli hög tid. Vi tar 15 minuters paus.